Ja, det här kan inte stämma. Jag har pennan till dem. Tar du nummer 27? Johan, kan du vika ur hojsen? Jag måste bara dra in magen. Respektera Charlie, vår favoritbusschaufför som har kört oss tidigare. Hans arbetsplats. Så han har sista ordet. Och så hatar vi alla. Och nu kör vi för fan. Men både Lars Eriksson och Lasse Eriksson är godkänt på det. Men Erik har ju två olika efternamn. Men både Lars och Lasse är godkänt. På fråga 5 så var det... Vi kör hårt. Oh, no.
Yeah.